Åh, vad fin du är. Ja, så... Du får ju runt för fan som hon är helt jävla vild i kårdroten. Åh, så fin! Vilken dag som helst. Ja, det ska vara. Ja, här ska vi tvätta alla mattor. Det gör vi ingen. Var är de där leversnittarna som låg där? Va? Jaha. Har du varit duktig nu då? Har du det? Ja. Det är Robans krumpar. Det är inte meningen att vi ska komma in i det här. Jag har inte bråttom med det. Jag springer ett par varv till. Du kan springa ett par varv till. Det gör ingenting. Jag tror att det finns en liten snutt här. Ja, du har ju för fan, du är som Bambi på hal is. Du har inte ordning på pockarna för 5 öre. Åt alla håll. Ha? Åt alla håll och kanter. Har du varit duktig tjej nu då? Ja, du har för fan. Ja, men det här är... Ser du att jag inte... Så. Så gott det är. Har du varit duktig nu då? Ja, det har du. Ska vi trycka ner Elin där också?